Okej, morsan har lurat med henne till Stockholm. Vi ska på DN-galan. Jag har sagt att vi ska... Mamma! Kom! Kom! Jag har sagt att vi ska bo på ett vandrarhem. Det är så vi brukar resa budget. Men det här är vårt hotell. Morsan. Ja? Vi ska inte bo på ett vandrarhem. This is it. Skämtar du då? Va? Ja. Jag måste ha rum alltid. Skakar. Ja, men jag är rätt glad att jag skakar. Jag visste inte hur du skulle reagera. Ja, då går vi in då. Är det det finaste hotellet jag har bott på? Var det Clarion? Ja, Clarion. Jag har aldrig bott på någon Clarion, tror jag. Nej, men då testar vi.